Okej, okay. Nu har vi den här negativa. Det är därför det är viktigt som jag sa från början att ni ska gruppera om dem. Okej, okay. Så har vi ska gruppera först den här. Så har vi 5x. Negativ 15. Negativ x upphöjt till 2. Plus 3x. Sen subtrahera med. Då har vi den. Då har vi x upphöjt till 2. Negativ 5x. Eller giganten. Och där har vi 3x. Så där har vi 5 ton. Okej, så förenklar vi. Så har vi negativ x upphöjt till 2. Har vi 8x, så tar vi med 15. Här har vi negativ 4, så har vi negativ x upphöjt till 2. Och sen har ni inte grupperat den. Har ni inte parentesen, så det är bara den här x upphöjt till 2 som är negativ. Okej? Men det är inte det fallet här. Det är därför det är jätteviktigt att gruppera den. Den här 2 är ju negativ 2x, så jag har negativ före parentesen och negativ inuti så blir det positiv 2x. Sen negativ negativ igen så har jag positiv 15. Okej? Så har jag negativ 2x upphöjt till 2 och sen 8 plus 2 har jag 10x, men den här blir 0. Okej?